Okej, kaffet är varmt och allting är färdigt. Hallå, hallå. Välkomna tillbaka till The Last of Us. Och jag vet, det var några dagar sedan jag laddade upp. Men jag har haft lite annat för mig. Men ja, inget mer att säga än det. Jag tänker att vi fortsätter här då. Ifall ni hör något tillbaka nu så är det bara min dator som vanligt. Som är lite överarbetad, hur man ska säga. Ska vi se här, det är en snubbe. Vad har jag att välja mellan? Det är ju ingenting verkligen. Om du undrar varför konstig spån så är det bara att jag klickade bort en liten minidel som var helt ointressant. Okej, den där snubben. Nej, vi smyger fan på oss dem. Ingen lust. Kom igen. Sådär. Så nu ska vi bara ta allas ammo och sen är vi good to go, va? Han lär ju ha assault rifle, kom igen, assault. Yes. Det ser ut som att det är rätt väg, tror jag. Jep. Var beredd nu, det kommer säkert komma sig 3 miljarder. Bara, hallå, blå. Fuck. Too many people. Okej, snälla spring förbi, snälla spring förbi. Tack. Fan, läskigt det där var ändå. Men hur många finns det egentligen? Väldigt mycket folk för att vara apokalyps, det måste jag säga återigen. Jag har nästan fått max liv, fan vad nice. Hey, he's over here. Kom igen. Det här är inte bra. Fuck. Jep. Fuck, det här är inte bra skydd. Jag känner redan på mig. Kom igen. Kom igen, de kommer aldrig hitta mig här. Stå där. Sådär ja. Vänta på förstärkningen. Tredje personen, kom igen. Alltså de tar jävligt mycket där. De här jävlarna, overkligt mycket. Jag tror det var alla. Tar vi ammo. Ammo. Tack. Kom igen. Ja, för som att det kommer hålla liksom om det kommer typ 10 pers. Glöm det. Kom igen Ellie. Jag är på väg. Håll ut. Hugg dem med saxar. Okej, nu vet man. Nu har man lärt sig så nu är det fan sneaking. Redan i förväg här. Anta att 1 miljard här. Okej. Okay. Så använda wallhack här. Det verkar vara ganska lugnt här, men jag smyger ändå. Kom igen, fan är du eller någonstans? Kom igen. I'm coming, Ellie. Vad gör hon? Okej, vänta där, Ellie. Inte för att du har något val egentligen. Fuck, folk. Hur många är de? 2, ser jag. 3. 4, 5. 5 styckna. Ska jag tjäla så alla? Fuck. Inte den bästa idén. Jag har haft bättre idéer, måste jag säga. Jag gömmer mig här och väntar in dem. Liv. Håll ut, Ellie.
kommer att rädda dig om... Jag ska bara döda de här psykfallen först. Och de verkar smyga här i och för sig. Ja, de kommer aldrig förvänta sig det här. Okej, wallhack-grejen. Fan vad många det är! Oj, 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 oj. Okej, dags att gömma sig. Dags att gömma sig. Kom igen. Sådär. Taste that, bitch. Fan, det här är ju intens, alltså. Hur många var kvar? Kom igen, se framåt. Hohoho! Skills! Fuck! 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 Han överlevde, han överlevde. Jag har inte räknat med det. Kom igen, pussy. Jag måste flanka igen, det kommer aldrig gå. Bara vänta där medan jag ska gå bakom och döda er. Ingen brådska, det är ju söndag idag. Okej, nu jävlar. Va? Hur fan kan han se mig? Har han ögon i nacken bokstavligt talat eller vadå? Fuck, han har shotgun. Inte bra. Peppar ner honom. Åh. Det var väldigt onödigt slöseri med ammo, som tur var han ammo. Okej, var är de? Han går runt, fuck. Ja! Kom igen, dö, snälla dö. Fort, fort! De kommer, de kommer! Fan vad läskigt. Okej, där är han. Okej, jag ser en snubbe. Fuck! Okej, det här kommer aldrig gå. Okej, jag har så extremt lite liv. Kom igen, säg att jag kan create that. Create... Fuck, jag behöver rag. Rag, rag, rag. Verkar vara alla, men hoppas det är checkpoint här eller någonting. Jag tänker inte köra om allt det här igen, det var fan krångligt alltså. Okej. Det kommer inte heller hålla, kom igen, vad fan är det där? Och för sig, det är ganska tunga grejer, men ändå. Åh, oh, vad är det här för något? Säg att det finns några viktiga grejer här. Behöver jag med... Health kit, kom igen. Allvarligt talat, inget, nej. Okej, det här ser ju ganska mysigt ut ändå. Dags att fortsätta, antar jag. Eller var försiktig. Nej, det var lugnt. Det är nog här. Fan, de håller ju på här inne. Nu jävlar. Det kan misstolkas. Ja. Kom igen. Jesus. Doctor, what are you doing in here? Du borde fan dö. Kolla vad de gör. Vad ska jag göra? I won't let you take it. This is our future. Think of all the lives we'll... Man kunde tydligen inte skjuta honom. Åh, hej då doktor. Harry, shut the hell up. Ska ni säga? Ni håller på och gräver in... Fan, döde. Kom igen. Så, säger ni nu då? Är det lika roligt nu? Nej, just det. Come on, baby girl. I got you. Tänk ifall typ de har de enda doktorerna jag dödar dem och hon typ dör nu. Oh, shit. Okej,
Okej, vad fan ska jag gå nu? Spring! Spring! Kom igen Ellie, håll ut! Kom igen! Alltså hur många soldater har de egentligen? Det är ju inte ens... Åh, kom igen. Kom igen, där är hissen. Kom igen. Är inte det du ska? Yes! Ha! Ska ni nu då? Va? Va? Nej, just det. Ska ni skjuta sönder i enda hiss? Nej. Just det. Fan, kaffet kallnar ju. Så jävla nice. Någonting säger man att det kommer vara ganska många soldater när vi kommer ner till sista våningen. You can't save her. Såklart hon där. Even if you get her out of here, then what? How long before she's torn to pieces by a pack of clickers? Ja, så här långt. That is if she hasn't been raped and murdered first. It ain't for you to decide. It's what she'd want. You know it. Med den döda doktorn, alltså, det är för sent ändå. You can still do the right thing here. Nej. She won't feel anything. Nu ska vi se vad som händer här då. Ja, offra hela mänskligheten för en liten tjej. What the hell am I wearing? Just take it easy. Drugs are still wearing off. What happened? Du hade 40 psykfall för att hämta dig. We found the fireflies. Turns out there's a whole lot more like you, Ellie. People that are immune. It's dozens, actually. Mm-hmm. Ain't done them a damn bit of good, neither. They've stopped looking for a cure. Jaha! Ja, det var ju bra. Det är bra. Nu är ju verkligen mänskligheten gått under. I'm taking us home. Sorry. Det var inte alls onödigt. Jag har alltid där. Wait. Nej, fuck it. Skjut henne. Let me go. Please. You just come after her. Hoho! Iskallt. Rakt igenom. Fina landskapet igen. Well. Looks like we're walking. Straight shot through here. Jaha. Jaha, nu ska man köra som henne igen. Pretty, ain't it? Yeah. All right. Jaha, så. Yeah, watch your head going through. Here. I got it. Feeling my age now. Mm-hmm. Vadå, så vad fan är grejen nu? Vad tänkte vi om nu utan botemedel egentligen? Och då ska vi leva i den där jävla vattenreningsverk i resten av våra liv då, eller? Vägen är så jättekul. Would have been good friends. I think you really would have liked.
I know she'd have liked you. I bet I would have. Jaha. Down there. Ännu en stad. It's a little bit further now. Men då så vi ska bara magiskt hoppa ner för vattenfallet då eller? Nej, ja, vi ska leta upp det. Fuck. Hur ska jag komma upp? Aha, han ska dra upp mig. In your hand. Come on. Hey, wait. Back in Boston? Back when I was bitten? I wasn't alone. Nej, jag räknade ut det redan. My best friend was there. And she got bit too. We didn't know what to do. So she says, let's just wait it out. You know, we can be all poetic and just lose our minds together. Hon dog och du överlevde. Det är sorgligt. I'm still waiting for my turn. Ellie. Her name was Riley and she was the first to die. And then it was Tess. Ja, det är apokalyps som sagt. You don't understand. I struggled for a long time with surviving. Mhm. No matter what, you keep finding something to fight for. Now I know that's not what you want. Ja, nu är botemedlet borta alltså. Fan ska de slåss om nu? Eller slåss för? Swear to me that everything that you said about the Fireflies is true. I swear. Jaha. Dags att böla igen. Jaha. Var det där slutet? Det betyder alltså att det kommer komma en tvåa till det här spelet, det antar jag i alla fall. Ifall det inte slutar liksom, att de inte hittar någon botemedel och de lever lyckliga enda staden i resten av sitt liv, men det vet jag fan. Ganska ett fjantigt slut, det måste jag säga faktiskt. Men i övrigt, ja, det här spelet var väl helt okej faktiskt, men ganska ointressanta dialoger, man fick inte veta så mycket bakgrundshistoria och det tyckte jag var lite dåligt faktiskt, men jag skulle ge det 5 av 10 i det här spelet med tanke på, ja, jag menar folk säger att det är så jävla bra, det är 10 av 10, bla bla. Nej, det tycker jag inte riktigt. Det ganska tråkiga dialoger, ganska jobbigt styrsystem så här, då, alltså det är bra grafik, det är bra ljud och det är en smart idé till spelet, men jag tycker de kunde utveckla det på ett helt annat sätt. Det var lite för, alltså det var mer människor än det var liksom zombies, vilket jag tyckte var lite så halvschabbligt eller om man ska säga. Men 5 av 10 skulle jag ge det och ja, det är fortfarande värt att spela det. Det var ganska roligt faktiskt. Så att, men konstigt slut ändå. De hittade ingen botemedel. Eller ja, det fanns ju, alltså de hade ju slutat försökt få ett botemedel. Så det var väl lika bra att vi sköt de här doktorerna i huvudet och vem fan bryr sig liksom. Så att i alla fall, det var väl i alla fall, det var sista delen om det läste oss då. Och ja, jag kanske ska köra någon annan Let's Play. Jag skulle kanske göra en lite längre recension utav det här spelet, men jag vet inte, jag har inte så mycket mer att säga än det här, utan jag tyckte det var ett helt okej spel i alla fall. Och ja, det kunde vara lite mer varierande, men det var bra grafik, bra ljud och helt okej story ändå. Så att ja, men jag skulle nog köra Let's Play på något annat spel. Jag vet inte riktigt, jag har inte bestämt riktigt för vad det kommer bli, men det kommer bli något lite mindre spel kanske. Det här var ju ganska långt då, det var ju ganska många delar och ja, mycket tid att spela in, men i alla fall, det var allt från The Last of Us då. Så att, ja, ni kan skriva i kommentarerna vad ni tyckte om det här spelet och allt det där. Så att, ja, så får ni ha det så bra. Så hörs vi i nästa video. Hej då.